Iipo Eer, johtar Annika Lyytikäinen, folkmusiker, klarinettist, finlandssvensk, men hemma från Kymmenedalen, Kymmenlaakso, som enligt vissa kanske räknas som en språkö, men som jag hävdar är svensk-finlands östligaste knut. Och därför tänkte jag passa på att lära just dig en finlandssvensk låt från Kymmenedalen. Låter omöjligt, men är faktiskt riktigt sant. Nämligen Svenska litteratursällskapets samling med alltså nertecknade spelmanslåtar från hela svensk-finland. Där finns många, många fina låtar från bland annat Pyttis av flera olika spelmän från sydöstra Finland. Jag har idag valt en polka som jag har här på noten för att jag inte ska lära er fel, spelad av spelmannen Viktor Renlund, men det finns många andra bra låtar och många andra bra spelmän från Pyttis också, så lönar sig att gå in på den här SLS-webbtjänsten och ta sig en titt. Adressen som du hittar dit är folkdiktning, trots att det låter, folkdiktning.sls.fi. Och där finns det ett sånt här söksystem som du kan söka dig fram till. En massa olika fina finlandssvenska låtar som någon kanske inte har spelat på nästan 100 år. Den här låten hittar du om du vill, som jag, leta fram noten med numret VIA2860, alltså VIA2860. Det är det här förteckningsnumret, men du hittar också rätt om du söker Viktor Renlund polka. Hur som helst, jag spelar igenom den här låten en gång, så nu kan du bara lyssna. Jag gör inga konstiga krumelurer här tills vidare utsmyckningar eller något sånt, utan försöka spela så basic som möjligt så att du sen senare också kan spola tillbaka till den här hela versionen och spela med mig. Men den här låten går alltså i A-moll och går så här. Och sen såklart kommer vi att spela den snabbare och snabbare och snabbare så att det blir en riktigt trevlig polka att dansa till. Som du kanske märkte så repeterar vi A-delen men inte B-delen. Där kan du såklart göra hur du vill, men jag tycker det är logiskt att spela lika långa A- och B-delar. Så jag gör så som det står i noten. Vi börjar helt enkelt. Spelar du som jag BB-klarinett, så ska du kanske inte lyssna på vilka toner jag talar om, för att jag kommer att tala in C. Så om du spelar klarinett eller något annat B-instrument så får du transponera, som du säkert är van med. Om du däremot spelar fiol, dragspel, flöjt, whatever, vanliga in C-instrument, så behöver du inte alltså transponera, utan jag talar om dina toner. Vi går som sagt i A-moll. Och vi kommer att använda både G och GIS, så var det där skarp där att vilken där du väljer på respektive ställe. Men den första frasen börjar från ett E och tar sig ner till ett H. Och den låter så här. Och kom med. Fint! Nu så lönar det sig att använda det här videoformatet i godo och
spola tillbaka till de fraserna som du inte kanske riktigt greppar på första gången, så kan du spela den här frasen också hur många gånger du vill tillsammans med mig och ensam och tillsammans med mig och lyssna i vällarna och så vidare. Men sen när du har lärt dig det här, så då går vi framåt. Vi tar två takter till, men nu tar vi en upptakt. Tre sextondelsnoter spelar vi tills vi kommer till följande taktsträck. Ett och två och ett. Så, och jag räknar till ett och två och ett och sen två och sen efter en sextondelsnot så börjar vi. Så kom med! Ett och två och ett. Vet du vad? Nu kan du hela A-delen, men vi binder ännu ihop de här och repeterar för att det är en repris man ska göra enligt upptecknaren. Så hela A-delen och kom bara med genast, eller lyssna en gång och spola tillbaka hur du vill. Ett och två. Super! Nu är vi redo att gå vidare till B-delen, som sagt är dubbelt längre, åtta takter. Men inte särskilt svårt det heller. Vi börjar från ett A, och spelar du ett instrument där det är obekvämt att gå vidare uppåt, så kan det här vara ett bra läge att hoppa en oktav neråt. Följande fras, två takter, låter så här. Nu använder vi sen igen ett giss, så kom ihåg det, och kom med. Ett, och två, A. Snyggt! Sen går vi framåt, spelar ett G. Alltså nu återställs gisset i ett G, och det fortsätter vara G ända till slutet av låten. Följande två takter låter så här. Yes, kom med bara. Ett och två. Snyggt. Sen två följande takterna. Takt 5 och 6 av 8. Det här är egentligen en början, en sekvens av början av B-delen. Alltså vi hoppar och spelar samma mönster, men några steg lägre, börjar från ett fiss. Det låter så här. Och kom med. Ett och två. De sista två takterna är världens lättaste. Det är en A-mollskala ner från E till A. Och det låter så här. Så kom med. Ett och två. Kan du alla delarna, alla bitarna till B-delen, så vi pusslar ihop det här. Ett, och, två, och.
delarna i låten. Så jag tänker att vi tar och spelar den här ännu en gång eller två gånger tillsammans. Jag kommer spela en gång ganska vanligt lite långsammare sån här tövningstempo, sen ska jag försöka ta den lite snabbare andra gången och spela in några trevliga utsmyckningar som du sen kan ta och lära dig om du tycker att det känns passligt. Så två gånger genom hela låten, AAB, AAB. Yes, vi kör! Ett, å, två, å. Du tog dig tid att lära dig den här fina polkan tillsammans med mig. Gå in på sls.fi och leta upp flera fina polkor och andra låtar från Pyttis spelmännen Viktor Renlund och hans kamrater. Mitt namn var som sagt Annika Lyytikäinen och ta gärna kontakt med mig om du vill veta mera om finlandssvensk spelmansmusik eller folkmusik på klarinett eller något motsvarande. Tack ska du ha och trevliga spelstunder med din nyinlärda polka!